bildhörna så är dagen för det doppade dagen. Vi har spelat in en video för det. Vi ska släppa lite flygbindning här idag ändå. Så ni har roa er under juletiden här. Men Peter han vet fan, gick iväg och köpte tidningen. Jag fattar inte vad som slog slint på handen. Stund samma. Vi ska i alla fall surra en fluga idag med. Äta lite pepparkakor, det är jul och mysigt och trevligt. Så att vi binder en fluga idag med. De får det doppa. Nu kom det någon här. Nu får ni hänga. Häng kvar lite. Jag ska kolla. Jag har varit alltid överraskad. Du skulle köpa tidningen så. Och den har du aldrig hört förr. Nej, ja, det jag förstår det. Som han sagt, välkommen till Bindhörnan. Nu har vi ju julspecialen, så jag har fått låna Marcus lilla utstyrsel. Du har ju tjatat ett helt år nu. Nej, det har jag inte. Nej, som sagt, julavsnittet här då. Och, det kanske kommer ett nyårsavsnitt med. Det kan komma ett nyårsavsnitt, ja. Vi har inte bestämt än. Nej, precis. Kanske. Vi får se. Vi har ju lite tajt om tid, men det går nog snurra ihop någonting, tänker jag. Idag tänkte jag binda en jordlöpare. I egentligen foam och gummiben. Det älskar vi. Woo! Jeho! Hey! God jul allihopa! God jul! Precis, och det tänkte vi runda av med så att du får god köra den. God jul kära vänner och gott nytt år. Om och tack för i år. Tack för i år. Vilket härligt år det har varit. Hoppas ni varit snälla för många flugfiske eller fiskerelaterade julklappar. Det gillar vi. Exakt. Och om man inte har kommit på någonting så varmt välkomna in i butiken. Då är denna videon alldeles för sent ute för då har vi stängt. Det har vi gjort. Den här släpps ju på julafton. Men vet du vad? Jag brukar handla mycket julklappar på julafton. Inte det. Nej, förvisso. Som sagt, här kommer en jordlöpare. Yes, då har vi dagen för julafton. Och en jordlöpare tänker vi passa bra till julbordet. Och det är ju en extremt effektiv fluga egentligen, kan jag faktiskt säga, i typ hela landet. Men på Hökensås så fungerar den kanonbra. Egentligen kan vi säga tidig höst som den utmärker sig. Då brukar de vara väldigt pigga på att stiga på dessa. Så vi börjar med att gå igenom lite vad det är för material. Och det är ju väldigt enkla tillbehör som krävs för att snurra ihop en sån här. Så att det är sälhår använder jag. Kan även köra egentligen vanlig haröra. Lite spretig dubbing. Ja, spretig dubbing egentligen. Gummiben, svarta, svart foam och en FV 530 från Arex. Så vi sätter igång. Sätt en krok i städet. Så har vi där. Och det var ju, jag vet inte om jag sa det, med storlek 10 kör jag den här på. Och bindtråd använder jag vanlig 6-0 svart. Så jobba bakåt. Ganska långt bak nu också. Blir faktiskt ännu längre bak än hullingen. Vi kommer vika in foamen. Vi kommer binda in den bakåt så att säga. Sen viker vi den fram. Så att infästningspunkten får vi ha ganska långt bak. Så att få en ordentlig kropp. Och då har ju foamen så här. Ser faktiskt makabert ut nog som en kista. Men dödligt effektiv. Dödligt effektiv, precis. Den tjocka änden är den du har närmast. Ja, precis. Så jag har en liten spets bara för att underlätta inbindningen. Sen får man gå bakåt lite över foamen så sätter det sig riktigt fint där. Så där blir det då. Sen kan man sätta även en liten limdutt där också. Bara för att säkra till det lite extra. Och så får man kolla lite hur det blir. Jag tycker det här blir schysst. Ganska lagomt. Blir en väldigt bred bakkropp. Men det är det som är tanken med den här. Den blir bred och så segmenterar man den framåt.
Om man vill så kan man börja med sälhåret redan nu. I och med att allting vi kör är svart här. Så att det gör ingenting om bindtråden skulle synas då emellan varven. För vi kommer jobba fram och sen tillbaka igen. Så det är bara mata på med det här. Då tar vi en till. Där, och så tar vi någon millimeter bakom krokögat. Avslutar vi. Och så jobbar vi bakåt nu. För nu ska vi ha då som sagt en segmentering på det här. Så att vi börjar med att mäta ut ungefär vart jag vill ha första. Och kan väl säga ungefär lite framåt mitten så att säga. Sätt i krokens rygg. Tar vi första. Så viker jag ner bara lite på sidorna. Första löst, trycker till lite bara, och så andra, där fäster vi upp den. Jag vet inte om vi nämnde bindtråd, men det är en vanlig standard, 8 om du kör, eller? 6-0 kör jag nu. 8 kan ju ibland skära av. Ja, precis, 8 kan vara lite tunt när man jobbar med foam. Och så tar vi fram några millimeter till. Den här ska ju, den längst bak ska vara som störst, och sen blir det då mindre och mindre. Så att vi tar hyfsat stort gap här då. Där ungefär blir perfekt. Och så andra drar vi åt. Och nu ska vi dit med gummiben. Här finns det en enkel metod. Det är att man tar gummibenen med tråden och drar precis där man vill att den ska stanna. Så släpper man bara där. Så drar vi åt ett varv. Sen brukar jag vika städet lite, för då blir att tråden lägger sig runt. Och så gör samma i princip. Ja, samma princip där. Hänger vi upp den där. Sådär. Då har vi benen på plats. Och samma här då. Fram några varv. Egentligen precis bakom krokögat. De här kan man ju rätta till lite eftersom det kommer sätta sig mer. Sen när vi gör klart hela flugan. Men som ni ser nu så blir det en mindre segmentering framåt också. Och så drar vi åt. Sådär. Då ska vi se. Då är jag ganska nöjd med kroppens uppbyggnad. Och då ska vi ta och se om Marcus kan springa och hämta en whip finish. Det kan jag. För det hade jag inte fått med mig. Här kan vi redan nu börja då klippa till skallen lite. En stig whip finish är det? En whip finish. Tackar. Och här får man göra så att man får vika bakåt foamen bara lite. Det kan vara lite mekigt att komma in med tråden där, men det går bra att göra så här. Den var väldigt motsträvig då. Så! Och så inte den du är van vid heller. Nej, det kan jag inte säga. Det funkar. Sådär så. Och då är det egentligen bara friseringen kvar. Här kan man ju göra så att man tar upp allt åt samma håll och så klipper man bara så. Man får inte dra åt för mycket, för då kommer ena sidan alltid bli längre än den andra. Eller så klipper man bara frihandat så här. Så blir det skitbra. Frisera till lite underkroppen. Var försiktig med saxen här mot krokskaftet. Eller har den bösig. Eller har den bösig kan man också. Om man vill. Om man vill. Vi dömer ingen. Nej. Fantastiskt på julbordet. Fantastiskt på julbordet. Fungerar jättebra med sillen. Till sillen. Sådär så. Bind upp ett gäng sådana. Och som sagt, som vi har sagt tidigare, tagga oss gärna med era mästerverk. Då kommer vi dela dem vidare till våra följare.